Hej allihopa! Today we're covering how to ask for directions and how to give directions in Swedish. Ursäkta, vet du var Sveavägen ligger? Ursäkta, vet du hur man kommer till Sveavägen härifrån? Ursäkta, vet du hur jag tar mig till Sveavägen härifrån? Ursäkta, vet du hur man tar sig till Sveavägen härifrån? By the way, check out the previous video about reflexive pronouns. And now, here are some basic phrases that are very useful when you want to answer this. Till höger. Till vänster. Rakt fram. Runt hörnet. Gå tvärs över gatan. Gå fram till korsningen. Now, note that you don't need to add tvärs or fram, but they are still very common to add here. I'm gonna first say the answers slowly one time, and then faster, in the same way that you might hear it when asking someone on the street. Ja, gå bara rakt fram, och så kommer du se det så småningom. Ja, gå bara rakt fram och så kommer du se det så småningom. Åk bara rakt fram och så kommer du se det så småningom. Ja, åk bara rakt fram och så kommer du se det så småningom. Ja, gå rakt fram här och ta sen första vägen till höger. Ja, gå rakt fram här och ta sen första vägen till höger. Here comes the same direction, but in a more abstract way. Ja, du går rakt fram här och sen tar du första höger. Ja, du går rakt fram här och sen tar du första höger. First, observe how the word order changed after the word och. Also observe how we don't need to use vägen when we want to say first way to the right. This also applies for the left and for the second way, the third way, the fourth way, etc. Ja, du går rakt fram här och sen tar du andra vänster. Ja, du går rakt fram här och sen tar du andra vänster. Also, check out the video about ordinal numbers from a few days ago. Now, here come the most lazy ways to give directions. Ja, bara rakt fram här och sen till vänster. Ja, bara rakt fram här och sen till vänster. Nej, tyvärr. Ingen aning, alltså. Nej, tyvärr. Ingen aning, alltså. Here are some other common phrases to say when giving directions. Gå tvärs över gatan till andra sidan och sen fram till korsningen. Där borta vid korsningen tar du vänster. Och sen, där borta efter korsningen så fortsätter du bara rakt fram. Och fortsätt rakt fram förbi det stora kasinot och förbi den stora parken som ligger på vänster sida av gatan. Du går längst med den stora parken i cirka 2 minuter. Och sen, när du har passerat den stora parken så kommer du att se det. I hope you found this helpful. Vi ses imorgon.